Pain of Salvation med sin låt Road Salt. Mm, Anders, du får ge din analys om även denna låt. Väldigt udda låt faktiskt. Det är en ballad som går i balladtempo med en balladsångare som är uppbackad av ett helt band. Poängen är ju att det hörs bara ett instrument genom hela låten, och det är ett elpiano, och de andra bara sitter blickstilla på scenen. Det är väldigt udda, det kanske kan funka så här. Jag gillar låten faktiskt, den lyfter inte riktigt kanske sådär, men det är ett spännande experiment kan man säga.